Hej allihopa, nu rullar den. Så spelar man morgonstämmen med rätt finger. Pekfinger och långfinger på G och A. Det är pekfinger och långfinger och ringfinger på C, D och E. Ja, de 500. Och så spelar jag. Kan vi flytta upp oss till nästa läge? Kan vi göra det? Ja. Kör vi på de stora tangenterna istället.